Sådär. Idag så tänkte jag börja med att visa lite vad en klicker är för någonting och vad det innebär och vad man gör med en klicker och hur det funkar och så. Och en klicker ser ut på lite olika sätt. Alla har däremot samma funktion. Det är som en liten låda med en, antingen som i den här, en metallplatta eller en knapp. Och det som händer när man trycker på den är att det kommer ett klickljud. Och vad ska då det vara bra för? Jo, den här lilla fantastiska saken fungerar som en markör för när hunden gör ett beteende som vi vill ha. Vilket betyder att istället för att säga bra eller duktig eller så använder vi det här klicket för att hunden ska veta att exakt nu gjorde jag rätt. Så på ett sätt kan man säga att den fungerar ungefär som att som en kamera. Den fotograferar exakt rätt tillfälle när hunden gör rätt. Vilket kan vara svårt för oss att hinna berätta för hunden med rösten. Denna är alltid neutral. Den låter på exakt samma sätt hela tiden. Inga konstigheter, inget förvirrande alls för hunden. Så jag tänkte att jag ska börja med att visa lite hur man klickar in hunden. Det vill säga hur man får hunden att förstå vad klicket är och vad som kommer ur det, om man säger så. Så jag tänker att jag ska försöka visa det. Så, det första jag gör är att jag har klicken i ena handen. Sen har jag en skål med godis. Kan ge i princip vilket godis som helst så länge hon tycker att det är gott. Och det jag nu vill göra är att jag vill betinga det här ljudet. Jag vill betinga klicket med en belöning. Alltså någonting positivt. Så det jag gör när jag börjar klicka in en hund, det vill säga få hunden att förstå vad klicket innebär, är att jag helt enkelt klickar, ger godis, klickar, ger godis, klickar, ger godis. Så att ljudet betingas med, aha, nu ska jag få en belöning för detta. Så på så sätt kommer den här fungera som en förväntan på belöning. Behöver inte säga någonting, behöver inte berömma, hunden behöver inte göra någonting för att förtjäna godiset. Utan detta handlar som sagt bara helt enkelt om att lära hunden vad klicket är. Och klicket är belöning. Eller klicket är förväntan på belöning. Det som är superviktigt är att det efter varje klick måste följa en belöning. Man får inte klicka och sen inte ge. Det som händer då är att man tar bort betingningen. Man lär hunden att ibland kommer det en belöning, ibland inte. Vilket gör att det finns ingen direkt anledning för hunden att lystra till klicket, eller om man ska säga, varje gång. Utan är det så att man råkar klicka i fel tillfälle så, då får man gott belöna i alla fall. Och så får man försöka göra om det och klicka rätt nästa gång. Men på sånt här sätt har jag klickat in Tyra. Bara klick, godis, klick, godis. Då brukar en av frågorna vara så här, men hur vet man när hunden förstår klicket? Och det kan man märka till exempel om jag kastar iväg en godis och så klickar jag lite innan hunden har vänt sig tillbaka. Om jag ser att hunden reagerar på klicket och liksom, vad var det där? Då kan man tänka att, okej, hunden har förstått att det är någonting i alla fall. Så att det där kan man se lite själv, men jag skulle säga att så här kan man hålla på kanske 3-4 korta sessioner om dagen i 2-3 dagar. Bara så att man verkligen befäster detta ljud med en belöning. Så inklickningen är faktiskt inte svårare än så. Man kan välja att kasta ut godisen eller att ge den från handen också. Det spelar ingen roll.